Hej allesammans och välkommen till en ny video. Idag ska vi prata empties. Jag har svarat i flera veckor, men jag har inte tillräckligt med grejer för att göra nya empties. Jag vet att det är länge sedan, men under sommaren, du vet, jag sminkar mig inte lika mycket och så. Och helt plötsligt så bara rasslade det till, och hur mycket tog slut som helst. Så det här är de senaste månadens skönhetsskräp. Det är alltså en serie där jag pratar om smink och skönhet och hårvård och sådär, som har tagit slut hemma hos mig. Och jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Det finns en egen spellista om ni gillar den här typen av videor. Låt oss hoppa in. Det första som jag har tagit slut på är ifrån Lush, och det är Lush duschskrubb i doften eller smaken, eller om man ska säga, i Mamma Mia. Och den är egentligen helt rosa, jag kan inte vända den helt för jag har sköljt ur den innan jag har lagt den här, så det är lite vatten kvar i. Men den är rosa och har skrubbkorn utav socker, tror jag. Och den är superhärlig. Lush gör jättehärliga kroppsskrubbar. De är ganska dyra, men jag kan tycka att det är värt det, för de är otroligt dryga. Och det är inte alla olika skrubbar till kroppen. Så de här gillar jag jättemycket, och jag gillar överlag Lush produkter till kroppen. Så skulle absolut kunna tänka mig att köpa igen. Jag tror att Mamma Mia var en tillfällig doft. Jag brukar ha den som är blå. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu, bara för det. Det kanske någon av er kan skriva här nere. Men den är i alla fall jättetrevlig, och de brukar vara ganska likvärdiga. Jag har tagit ut på ett solskydd. Det här är Vichy, deras 30 SPF till kroppen. Den här har varit superhärlig. Man kan bara, jag ska se om det är något kvar. Ja, jag lätt lite. Det kommer ut så här liksom. Och sen lägger man bara ut den. Superfin, sitter jättebra, kladdar inte av sig på kläderna. Skulle 100% kunna tänka mig att använda igen. Den är också vattenfast, så att den går bra att bada med. Och ja, jag gillar den jättemycket. Jag använder oftast SPF 50, men jag använder SPF 30 när jag liksom inte aktivt är i solen, utan är hemma, det blir, du vet, man går upp med soporna, man är med hunden och så. Då räcker SPF 30 tycker jag. Så den har jag kört på större delen av sommaren faktiskt, och har tyckt jättemycket om den. Jag har använt många andra också, men obviously har jag ju tyckt om den här väldigt mycket eftersom den är slut. Jag gjorde slut på en rengöring, nu ska vi se här. Eller bara, oj, oj, oj. Jag vill bara dofta på den, men skitsamma. Det här är från Murad, deras Essential C Cleanser. Det här är alltså en vitamin C-rengöring. Och det är helt enkelt en rengöring som ska hjälpa till att rengöra huden helt enkelt. Och hålla bort hud, eller hålla hudtonen jämn. Super, super härlig. Jag har använt den i duschen. Den har små, små, små korn i sig också, som är milt, milt exfolierande. Och jag brukar inte säga att man ska duscha ansiktet i duschen, men jag är inte heller perfekt, utan jag gör också det ibland. Och Fredrik gör också det i duschen, så att den här har vi haft i duschen. Så Fredrik har säkert hjälpt till i alla fall några svängar att använda den här. Supertrevlig rengöring, löddrar inte jättemycket, vilket jag tycker om. För det betyder också att den inte torkar ut huden så mycket. Och den var helt okej. Vet inte om jag skulle köpa om. Jag har andra rengöringar som jag tycker är betydligt bättre om än den här. Jag har lite såna här som vanligt ifrån Depend. Ni vet, makeup wipes, och jag använder dem ju inte på ansiktet, utan typ för att ta bort swatch. Eller det som har fallit ner under ögonen, swatches på händerna, etc. Inte liksom direkt för att ta bort smink. Superbra, det här är mina favoriter. Från Depend har jag också ett par Nova fransar. Det är den stylen som jag har på mig idag. Jag går igenom de här ganska mycket, för det här är en av mina absoluta favoritfransar all time. Det här skulle typ kunna vara mina fransar, ärligt talat. De är jättefina, de är flörtiga och stora utan att vara alldeles, alldeles för stora. Och de är väldigt cat-eyeiga. Jag gillar när de är bredare i ytterkanten, eftersom jag gillar att ha eyeliner, cut creases och så. Brukar det passa min ögonform väldigt bra. Så det här är mina favoritfransar, 99 spänn, hur värt som helst. Den här hittade jag i en gammal låda, typ en gammal necessär som jag använt. Jag använder inte den här längre. Det här är Dry Clean Black ifrån Lernberger och Stavsing. Och den är typ slut, men jag har inte visat den innan. Jag har inte längre svart hår, så den här kommer jag inte använda riktigt slut på. Men det har ju varit ett av mina absoluta favorittorrshampoo. Det här torrshampoo däremot har jag använt slut på. Det här har varit en supervinnare hos mig. Det här är Lykos egna. Och det här är deras vanliga, och den finns också i svart. Jag har pratat om den tidigare. Superhärligt torrshampoo. En av de bästa jag har testat som är riktiga budget torrshampoon. Superhärlig, lämnar lite textur i håret, men ingen vansinnig textur. Så det blir inte att det känns som att man har ett
vad ska man säga, en hinna på håret. Men det blir också rejält rent, inte typ som, det här gillar jag ju verkligen, det här är från Maria Mila Invisidry, det är också snart slut. Men det är mycket mycket tunnare, det känns typ inte håret. Och därför så får man inte riktigt samma effekt, utan det blir fortfarande lite torrschampo effekt och det tycker jag om. Jag gillar den där mellanstadiet, inte för strävt men inte heller för bara rent, om ni förstår. Då tycker jag det är så svårt att styla, så den har jag använt. Solskydd från Glossier, det här är deras SPF 30. Supertrevligt, en av de bästa solskydden som finns på marknaden tycker jag. Jag tycker att det är stor, eller synd att det bara finns i 30, jag hade gärna sett den i 50. Men det är en av mina absoluta favorit solskydd. Det är en gelformula som är väldigt lätt. Den är väldigt tunn, passar jättebra under smink. Sitter jättefint, lämnar inget white cast. Ingenting så, utan den sitter bara jättefint under makeup. Åh. Jag sitter och tittar på de här hela tiden, de blänker så. Jag har fått de här i PR, det är ett par örhängen ifrån Lenowitz, tror jag det uttalas. De är jättefina, jag älskar dem så mycket. Jag såg dem blinka i spegeln, men jag tycker verkligen om de här, eller det här solskyddet ifrån Glossier. I love it, it's really good. Jag har redan köpt ett nytt. Jag har två stycken tvålar ifrån The Body Shop, Handwash Tea Tree och Shower Cream Shea. Två favoriter, köper om och om igen. Har ni säkert hört 1000 gånger förut. Tea Tree är ju perfekt som handtvål. Och jag älskar Shea. Jag har Shea handtvål just nu. Jag har tagit slut på båda mina. Det ser inte ut som det, för de har legat ner här i såklart. Men de är mer eller mindre slut. Jag har redan köpt nya, en ljus och en mörk. Det här är alltså Anastasias Luminous Foundation. Det är min Holy Grail Foundation. Den här tillsammans med... Den här är också slut, den här ser lite äckligare ut. Det här är mina två Holy Grail Foundation. Staynaker från Urban Decay är... Båda är fulltäckande, eller från medium till fulltäckande går att bygga upp. Och den här är mattare, inte tvärmatt men mattare. Och Luminous Foundation är väldigt väldigt lystgivande. Mina två favoriter, och den här i den mörka. Alltså jag har alltid en ljusaste färgen som jag är och den mörkaste, och sen blandar jag allt däremellan. Och jag tog ut för den ljusaste då, som är 20NN ifrån Urban Decay. Och sen är det de båda, den här, det är 130N och 160C på de här. Jag har faktiskt testat två nya färger av de här nu. Jag tror att jag tog 110C och 150 Warm kanske, som jag håller på att mixa lite mellan. Jag får komma tillbaka med färgerna. Färgerna på Anastasia Beverly Hills Foundation är hopplösa. Alltså, man tänker ju C, det borde vara cool. W borde vara warm. Och sen har de, ja men du vet så, men det är så ologiskt. Oj oj oj, neutralt har de också, det är så ologiskt. Men jag har testat två nya färger nu i alla fall, och de här är skitbra. Så jag har tagit slut på båda de här. Det är inte så konstigt att mina favoritfoundations har legat i topp den här sommaren. För att när det är så varmt och så, då vill jag ha smink som jag kan lita på, som jag vet sitter och som inte smälter av. Och det har varit de här två, så de har gått åt kan man säga. Och som sagt, jag har redan köpt de nya och kommer att fortsätta köpa dem. Jag kommer aldrig att ha, eller vad ska man säga, jag kommer aldrig att vara tom på dem här hemma. It's never gonna happen. Gud, jag har så mycket grejer här i. Jag har ett torrschampo ifrån Budgie. Det här är det bästa som Budgie gör tycker jag. Det här är deras Power Volume Dry Shampoo for Hair High on Life. Det här är ett väldigt texturergivande torrschampo. Ger mycket textur, mycket så. Också gått igenom endless liksom. Ni är väl trötta på att höra över det vid det här laget. Men den är verkligen så himla bra. Ger som sagt textur, men rengör också håret ordentligt. Och det är, ja, det är riktigt, riktigt bra. Fruktansvärt bra. Älskar. Ifrån Make the Make så har jag tagit slut på deras Melon Moisture Mist. Jag tror att det är lite lite kvar här i. Ja. Och den har som en aerosol, alltså man kan köra. Den finns i flera varianter, jag tror att de har en äppelvariant också, men det här är min favorit. Jag har tagit slut på en sån här tidigare, jag tycker att den här är jättebra. Jag har haft den här nyligen nu i min handväska. Nej. Det här är den som har stått vid min dator, förlåt. Och liksom återfuktat mig lite under dagen, jag sitter och redigerar länge och så. Super bra. Tycker jättemycket om, skulle absolut köpa igen. Mycket lyster, mycket fukt. I love it, it is really good. Jag har tagit slut på det här också från datorn, den här har legat precis vid datorn. Det här är Frank Bodies Lip Balm. Och den här har verkligen överraskat mig, jag älskar den här. Den har legat vid datorn och jag har liksom bara smörjt på under tiden som jag sitter och som sagt redigerar eller svarar på kommentarer eller vad då gör. Och smörjer på, den här har bara varit så himla bra. 15 ml till ett riktigt bra pris, jättedryg. Har det här typiskt lite tjockare,
ja, verkligen läppbalsam, inte läppsyl. Nu har jag ställt dit en annan, men jag tog hit den för att jag skulle visa vilken det är. Jag har ställt dit vid datorn istället den här. Det här är lippbalmet ifrån Anastasia Beverly Hills. Och det är i doften eller smaken mango, som jag älskar. Så den har jag istället lagt vid computer. Den ska jag lägga tillbaka där efteråt. Men jag har verkligen tyckt om den där Frank Body läppbalsamet. Skulle absolut kunna rekommendera och absolut köpa igen. Men jag har så mycket läppbalsam. Jag har också tagit slut på en rengöring från Clarins, eller Clarins, Clarin. Det här är deras Hydrating Gentle Foaming Cleanser. Den här fick jag när jag gjorde ett samarbete tillsammans med Clarins i början av året, eller i våras. När jag liveade för Kicks, och det var så fantastiskt roligt, och jag har verkligen hittat så mycket nya favoriter från Clarins. Det är verkligen ett märke som inte har fått uppmärksamhet nog från mig, men jag är numera frälst. Jag vet att det kommer några saker till här ifrån märket, men jag älskar i alla fall den här. Den var superhärlig. Lite svårt att få ut det här allra sista, men det är lugnt. Det här är en väldigt, väldigt krämig rengöring. Kommer ut som ett tjockare typ, tänk tandkräm i konsistensen. Och sen så är den super rengörande, men den löddrar inte speciellt mycket. Så väldigt, väldigt snäll. Det enda negativa med den är att den har en ganska stark doft. Det är ingenting som har irriterat min hud eller sådär. Men den har liksom tagit bort smink bra. Den har rengjort min hud superbra. Jag har gillat den här jättemycket. Jag har faktiskt en till som inte öppnat den. Men jag har den här igen. Och jag tycker om den jättemycket. Så stor favorit. Jag går inte igenom rengöringar om de inte är bra. Det är bara så. Jag har alltid någon stående i duschen som är lite så här halvbra. Eller som jag typ har tröttnat på. Som bara är där. Du vet, Fredrik får ta hur mycket han vill av och så. Men den här ifrån Clarins har varit supertrevlig. Jag har en liten duschgel ifrån Lush. Det är deras shower gel i Prince Charming. Jag gillar den precis som jag gillar deras andra. Alla deras andra dusch. Tvålar. Jag gillade inte doften på Prince Charming super mycket. Den är lite, jag vet inte, nej, det följer mig inte. Allt kan inte passa perfekt, men Fredrik har tyckt om den här. Jag har lite olika mascaras. Först och främst så har jag mitt frans serum som jag har pratat om jättemycket. En sån har jag tagit slut på. Den här är ifrån Mia Lash. Säljs bara via Amazon, men wow vad bra den är. Nu har jag tyvärr lösögonfransar, men alltså mina fransar har blivit så vansinnigt långa och täta. Jag har aldrig haft så här mycket fransar i hela mitt liv. Och jag har redan köpt en ny sån här. Jag har redan köpt en ny för att den andra kommer att snart ta slut. För att jag kommer alldeles att använda den här. Den är så himla bra. Och det bästa tycker jag med Mia Lash är att de faktiskt är billiga. Jag har gjort ett betalt samarbete med dem på Instagram förut. Ni kanske har hört mig prata om dem. Men de flesta franserum kostar typ så här 599. Den har kostat 299. Och de har ofta kampanj på typ 199. Typ som när jag gjorde samarbetet med dem så var det en kampanj på 199. Så de här är vansinnigt bra. Skulle absolut rekommendera. Två stycken drugstore mascara har vi slut på. Det är Telescopic Extra Black och Sky High från Maybelline. Telescopic är vad den är bra men inte bäst. Däremot så Sky High har jag verkligen tyckt om. Jag älskar den här typen av applikator som är silikonig, lätt att komma åt med. Den är billig. Jag har köpt den vattenfasta varianten nu och använt i sommar. Den tycker jag är bra, men inte bättre än originalet. Jag tycker nästan att den här sitter bättre liksom. Och jag tror att det handlar om att jag är inte så ofta blöt, utan jag är mer oljig. Och då håller faktiskt en vanlig mascara bättre, eftersom en vattenfast ska ju lösas upp av olja, annars får du inte bort det. Medan en vanlig mascara löses upp med vatten. Så det är lite vad man är, vad man är som löser upp den eller som kladdar. Men jag älskar i alla fall den här. Och jag tycker verkligen att den här förtjänar den hypen som den har fått. Det är inte bara jag som tycker om den, men det gör hela internet. Och den är verkligen super nice. Jag har ett cleansing balm ifrån Beauty Act. Det här tycker jag inte så jättemycket om. Det var inte dåligt, men inte så bra. Inte så drygt och inte så super effektivt, men den gör sitt jobb, men man får använda ganska mycket och låta den sitta ganska länge på ansiktet. Det går inte att bara lägga på den chup chup och så är det borta, utan man får lägga på den, massera in den och låta den sitta lite. Då gör den sitt jobb. Så jag kommer inte köpa om, men det är inte nödvändigtvis ett dåligt cleansing balm. Jag har bara mycket mycket bättre som jag föredrar framför den här. Jag har ju massa såna här då, både fler wipes av olika. Huggies är ju min favorit, så här baby wipes som jag använder då för att ta bort sorts och sånt på händerna. Och just nu har jag ju varit på Ullared nyligen, så nu har jag köpt de här från Gunry som jag använder framme. Men jag går igenom ganska mycket såna här wipes för att rensa upp eyeliner, för att ta bort ögonskugga, som sagt, sorts på händerna. En av mina absoluta favoritfransar, det här är, jag tror att det är July eller June ifrån, det är i alla fall de rosa, från sommarkollektionen från Your Lashes.
De är så himla fina, men de är slitna som fasen. Och jag har redan köpt ett par nya. De här är sjukt fina. Jag älskar Your Lashes. Och alltså mina favoriter sedan ett halvår år tillbaka, alltså oavbrutet, jag har typ rensat bort resten, är de här från Depend och de här ifrån Your Lashes. Jag tycker att de är fantastiskt trevliga båda två. Och jag använder dem väldigt, väldigt, väldigt mycket. De här är ingen hemlis att jag älskar. Det här är från No Hair Crew, deras Hair Removal Cream. Och det är både intimvarianten och kroppsvarianten. Då tänker vi, too much information. Men varsågoda. Det här är alltså det bästa jag vet. Man smörjer på det, skrubbar eller skrapar bort håret efter några minuter när det har suttit. Allt försvinner, jag blir babylen, jag älskar. Kan inte rekommendera nog, jag har slutat typ att raka någonting. Utan jag använder bara de här och de är så bra. Fredrik använder dem också om han någon gång vill ta bort hår. Så att de här är bara vansinnigt, vansinnigt bra. Och jag kan inte rekommendera de här nog, kostar typ 100 spänn. Finns på Lyko, finns på Nordic Feel 11, whatever. De här är så vansinnigt bra. Skål på det, som ni hör är jag lite hes när jag spelar in det här, så jag måste bara söpla i mig lite vätska. Men jag älskar de här. Och jag har flera stycken inlägg på min Instagram om ni vill se hur man använder dem. Det är också ett märke som jag gjort ett betalt samarbete med. Och både Mealash, och det är så roligt. Kort historia bara, att båda de grejerna, först Mealash då, franserumet, och No Hair Crew, de använder jag i många, många månader. Och sen hörde företaget av sig och ville göra ett samarbete. Och det känns så roligt när man älskar någonting. Företagen ser hur mycket man älskar det. Och så vill de ge en hög pengar. Man bara, okej. Okay. Älskar i alla fall dem. Så bra. Jag har en handkräm ifrån Skin City Skincare. Det är deras Rich Repair Hand Cream. Den här tycker jag jättemycket om. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är en rik handkräm. Samma sak, jag kan egentligen prata om de här. Det här är Shea handkräm från Body Shop, som är en av mina favoriter. Om jag inte tycker om en handkräm så kommer de inte ta slut. Så jag har verkligen gillat den här. Den har också stått vid datorn. Eller nej, jo, den här har jag haft i handväskan och den har jag haft vid datorn. Älskar, superbra. Väldigt, väldigt återfuktad och ganska fet, men sjunker in snabbt. Vilket är en jättebra kombination. Setting spray ifrån Smashbox, deras Photo Finish Setting Spray. Riktigt nice, jag vet inte vad jag ska säga som sagt här. Tar de slut så är de bra. Annars tar de inte slut hos mig. Och jag tycker jättemycket om den här. Det är så varmt här inne, så om ni undrar varför det rinner svett från mig, så är det för att det är varmt här inne. Men jag älskar i alla fall den här setting sprayen ifrån Smashbox. Ska definitivt köpa den i stor storlek när jag får chansen. Living Proof Dry Shampoo. Jag har redan en ny här. Jag gillar de här små storlekarna för jag har dem ofta med mig. Det här måste vara marknadens bästa torrshampoo. Jag vill inte säga att det är så, men när jag frågade på min Instagram för ett tag sedan, när jag försökte hitta nya favorittorrshampoon, så frågade jag er, vilket är det bästa torrshampoot? Och av typ 900 kommentarer så var på riktigt 600 utav dem Living Proof. Medan då de andra 300 liksom var massa andra märken. Och det finns jättemånga bra torrshampoo. Men det här är de la crème de la crème. Jag köpte en hög sån här storlekar när de var på erbjudande. Men det här är ju ministorleken. Men jag tycker det är för att jag tycker om att ha dem med mig. Så I love it. Oj då. Oj, oj. Ögonkräm ifrån Sandy Riley. Autocorrect. Väldigt, väldigt uppljusande och härlig ögonkräm. Bättre dagtid tycker jag, för att ge en fin reflektion under makeup. Men inte världens mest återfuktande. Verkligen värd prislappen dock, för den är väldigt hög prislapp. Men den är nice. I like it. Mer ifrån Clarins. Det här är, jag har två saker från Clarins. Det här är deras Wonder Perfect Mascara 4D och deras Graphic Ink Liner. Älskar båda. Jag älskar till och med mascaran så mycket att jag har köpt mig en Splojsans ny. Och det säger en del. Mina favoritmascaror är ju de här från Essence som kostar typ 35 spänn. Utöver det så är mina favoriter från Lancome. Men den här är från Clarins, är inte långt bort. Den här fick jag också till det samarbetet som jag pratade om, som jag gjorde med Kix när jag liveade för dem. Mwah! Jag gillar båda den här. Det enda som är dåligt med den här eyelinern, för den är svart som ni ser nu, men om jag gör ett öga så har den torkat ut till andra. Och det var det ganska tidigt och det tycker jag är tråkigt. Så den har liksom inte, nej, den har tyvärr inte riktigt hållit måttet. Men jag gillar den ändå, för den är väldigt svart och den sitter väldigt bra. Nu rinner det här, hörni. Åh, vad varmt det är här inne. När ska sommaren vara över? Ska vi aldrig öppna adventskalender? Senare problem. Men supertrevliga. Som sagt, jag går inte igenom saker om de inte är bra, hörni. Det mesta är, det blir ju en jävla ros här. UV, Maestro UV från Giorgio Armani, solskydd. Mwah. Som en primer. Mwah.
Superbra, superbra, superbra. Skulle absolut kunna tänka mig att köpa igen. Men det har inte blivit så än bara. Dry clean, det här är då från, den här har vi pratat om. Det här är dry cleanen fast då originalet. Det här är alltså ofärgat och det här är svart. Tycker jättemycket om, men den är inte lika bra som den svarta var. Alltså nu när jag har ljusare hår. Så det är inte en favorit längre, men jag tycker verkligen om den. Verkligen värd prislappen. Men jag tycker bättre om Living Proof som ligger typ i samma kategori. Och sen gillar jag verkligen den här, jag har använt mycket. Från Unite, deras Volumizing Dry Shampoo. Så bra men inte perfekt. Mitt favoritsolskydd La Roche-Posay SPF 50. Jag tror att jag har gått igenom i alla fall en till sån här i sommar. Men jag kan ha slängt den, eller Fredrik kan ha tagit slatten med sig till England eller så. För att jag vet att jag har gått igenom fler, för jag köpte vid två tillfällen i sommar. Så jag vet bara inte vad den är, men jag älskar ju de här. Det här är livets solskydd. Den enda som slår den här, eller kan vara i närheten, är kanske Garniers UV Fluid då. Men jag älskar den här, den är så lätt perfekt under makeup. Ni har hört mig prata om det 1000 gånger. Jag har ett till solskydd, det här är en Mist Anti-Aging Facial Sun Mist ifrån, jag vet inte om man säger Miso Aesthetic, jag vet inte. Men det här är ett solskydd på sprayform, ska tydligen vara extremt potent och ge väldigt mycket skydd på väldigt lite produkt. Men den här kostar i full storlek typ 600 spänn. Skitbra, jag har varit så nöjd, för jag fick den här adventskalender i julas, så för ett år sedan snart. Men jag har inte använt den förrän i sommar och jag gillar den jättemycket, skulle inte betala fullstorleken dock. Med det sagt, trilla in i en sån igen så kommer jag 100% att spara den, för den var skitbra. Så har ni pengarna att lägga ut så use it. Franslimmet jag alltid använder är Duo, så jag använder dem alltid bara halvslut som den här, för de blir så jävla äckliga till slut. De är så dryga, mitt absoluta favorit. Jag har ett CEO litet serum för att en vän till mig snodde fullstorleken. Och sen nu när min hud har börjat tolerera vitamin C lite mer så vill jag testa. Jag tyckte om den här jättemycket. Jag ska försöka flörta till mig en fullstorlek från Sandy Riley till. Men super nice. Jag har en nagelolja från Depend. Superbra, den här har jag använt också i flera år. Så det här har ni också hört tidigare. Man bara tar den här, nu är den ju slut då, men, så nu klickar det nu, men man suddar bara upp lite. Och sen så, oj, jag var lite kvar här. Och sen så helt enkelt kladdar jag i mina nagelband så att de håller sig fräscha. Pillow Talk mascara ifrån Charlotte Tilbury. Gillade men älskar inte. Så nej. Jag har tagit ut på den här har jag legat i min handväska också. Volume Lip Balm ifrån Procle. Det ligger lite kvar, men jag orkar inte gräva. Det är som ett litet man får lite volym på läpparna så de plumpar lite. Supertrevligt. De här finns också färgade. Jag har dem någonstans men jag vet inte. Men jag tycker jättemycket om den här hela sommaren. Och sen har jag en liten mist som jag faktiskt, det har nog inte varit den här misten i den på ett tag, för jag har nog hällt i lite annat, för den här är så smidig att ha i handväskan, den här storleken. Men det här är Do Mist Setting Spray från Bare Minerals, så den här kommer jag stoppa tillbaka i min handväska igen. För, oh, jag kanske tar den här istället. Någon sån här rese. Jag är så varm. Någon sån här liten reseförpackning. Men jag gillade den, jag skulle kunna tänka mig att köpa fullstorleken ifrån Bare Minerals. Nu har vi pratat över 20 minuter, jag bara, nu ska det bli en kort, snabb, smidig video. Det blir det aldrig. Tack för att ni tittade, vad ni tagit slut på. Lova och lämna din kommentar här nere. Jag vill veta allt som ni har tagit slut på och vad ni tycker om dem. Ha en jättebra dag. Prenumerera jättegärna, tryck tummen upp och starta notifikationer. Det är mycket nu. Vi hörs snart, ha det bra. Hejdå!